Hej allihopa och välkomna till min kanal. Min förra video var en engelsk video och jag tänkte att varannan video skulle vara en engelsk video. Ja, jag har kortbyxor på mig idag som ni kanske ser. Och sen en ödlantravet-tröja. Ja, finns på tommymörets.net. Jag älskar Tom. Men nu ser ni, vad är mitt sol, tänker ni? Vad är egentligen mitt sol? Jo, det är borta. En del saker här, men en del har jag sålt så jag 13 000. Och så ska jag bygga upp sort. Och mitt uppdrag är för 24 gäster är att klara ett uppdrag. Ett uppdrag av 23 gäster inom 3 av de här avsnitten. Får inte spela någonting utanför avsnittet. Tänk att vi börjar med att göra lite fint. Nästa avsnitt kommer vara engelsk. Och nästa med. Då kommer jag släppa den. Här kan en soptunna vara. Det var lite smått. Nej, jag vill inte sälja det. En parkbänk. Den kan vara här. Jag tänkte att vi kunde ha en inhägnad. Då är det, vilka inhägnader har vi? Ja, vi kan börja med att sätta ut den inhägnaden. Då har jag skogsinhägnaden, eller djungel då. Här har jag den. Nej. Vänta. Nej, detta kommer ju ta tid. Nej! Den var klar. Direkt. Okej, indiska jättekorgar. Och matskål till den. Detta är en simpel start, va? 8 besökare av den där. Och jag hade en från början. Det är bra. Jag gillar indiska ekorrar. Jag har ju också kaniner. Det kanske var därför jag hade en besökare från början. En besökare, det är 8, det är mycket. Nej, det är faktiskt inte så mycket. Nu fortsätter jag med att göra mitt andra sällsynta djur. Hallå? Och finns där fanns matskål till dem. Här, så ni verkligen kan se när de äter. Och så mat. Du fick mat här borta, va? Du äter, vad gulligt. Vad mer ska vi sätta ut nu? Vi kan sätta ut mina lamm i en inhägnad och lite inhägnad. Eller har jag har så jag kan sätta ut en björn. Men matskålen behöll jag inte. Så det måste vi skaffa för 6 000. Väldigt dyrt. Vad är min björn? 1000 är min björn. Där var den. Matskål. Bam. Havsörn. Jag går in på uppdrag. Det finns 4 sådana och 14. Skulle det kunna vara. Jag kör på denna. Ser rosbuske rosa. Nej, vi tar ett annat uppdrag. Inte den, det har vi. Den där kunde vi försöka med, men jag tror inte vi skulle klara det. Avla 6 djur får vi en nice saker. Nej. Det finns ju ingenting vi kan klara av.
Och det är ett problem. Vi kan fortsätta att bygga en parkbänk där. 13 besökare var det. Det gick fort. En kanin. Eller, det är inte påsk, men vi kan sätta dem. 14 besökare! Jag kan sätta en sån här hage här. Jag gillar att sprida ut det och sånt också. Det var absolut inte så. Vad har jag till skog här, va? Ja, där har jag skogen. Så. Vi börjar komma in i det här nu. Här kommer inte gå så fort. Det här kommer gå fort. Egentligen borde jag göra det. Skriv i kommentarerna när jag ska göra en challenge att sälja allt jag har. Förutom mina bebisar, de vill jag kvar. Okej. Fine, vi tar dem här. De här vill jag ha. Tur. Det var en hona. Annars skulle jag byta skärm på dem. Det kan man göra här. Byt. Nej, jag vill ha en hona och en hona. Kan jag avla fram något ny bebis? Nej, det kunde jag inte. Tusen. Annars skulle det ju... Och förresten så köpte jag nya saker på Fortnite innan jag älskade spelet. Jag köpte nice saker. Till exempel nya Starlord. Och jag köper en sån här kista, men vi får se vad det tar sig genom att sätta ut sån här. Den här hade jag till den här. Just det, jag hade en sån här stor hage innan. Så jag hade mina getter i. Jag har en get. Ja, och 3 till. 4 getter. Matskålen kan vara runt där. Nu behöver jag butiker. Det måste ju varje så ha. Butiker. Vad hade jag då? Så nu tar jag bara sakerna i mitt inventar. Glasshop. Denna, en av varje shop ska vara här. Ballonger med, va? Det sista shoppen. Jaha. Nu ska jag ta en till stepphagen där jag ska ha välsen. Sällsynta djur. Då menar jag väldigt sällsynta djur. Finns inte i Sverige. Känguru. Kängurus vill varje så ha. Varje så måste ha kängurus, menar jag. Man har ingen egen vilja om detta. Man måste ha kängurus, annars är man ingen frisk människa. Jag behöver sälja en del saker. Får. Är det där? En sån har vi. Den var här. Nej, det var skog. Vad tusen skulle jag få? Här hade jag den innan, det ser ni också. Där hade jag den innan. Var är mitt får? Där är mitt får. Matskål. Jag lagar mat. Behöver kanske ha någon mer shop här nere. Där. Och även här. Så kanske vi måste köpa någonting innan denna videon avslutar. Eller just den avslutar nu. Men först dagens fråga.
Hur många djur finns det i det här spelet? Alltså alla de här, allt detta och allt det här sammanlagt. Eller vi kan säga, ja, alla gräs, steppe och is. Alltså alla de här isdjuren, nej, vi sa alla djur i det här spelet. Hur många blir det sammanlagt? Av alla man kan köpa här och till och med de här på deman. Eller, oj, finns det nya? Det måste jag ju ha. Men alla djur man kan köpa för sådana här som man inte behöver spendera riktiga pengar på. Hur många sådana är det tillsammans? Hej då! Denna fråga är värd 2 poäng också.